ser ni mig där, Googleman? Herregud. Hola, Felicia Perez, välkomna tillbaka till en ny video. Den här videon har varit extremt efterfrågad för att ni är nyfikna smågullungar som sitter och tittar. Jag får så jävla mycket frågor och allting kring min operation. Och så tänker jag att jag gör den här videon som jag kan hänvisa till när folk ställer frågor. För jag vill inte sitta i alla andra videos och prata om min operation. För att min operation är triggande för andra människor. PGA, den handlar om vikt. Så därför kommer jag lägga en trigger warning här i början av videon. För att vi kommer prata om allt runt operationen, vilket har kring med vikt och sådana saker att göra, hur saker funkar. Och jag vet ju själv, för att den här operationen har varit extremt triggande även för mig. Vad fick det att göra operationen? Det här har jag pratat om i min video där jag går ut och berättar att jag skulle göra operationen. Så att jag kommer att länka den videon här nere och här uppe någonstans, så får ni jättegärna titta på den. Gjorde det ont efter? Ja! Men jag var ganska neddrogad efter, ska vi då också tillägga. Man får ju en jävla massa narkos under operationen. Så att, alltså, mitt värsta grej var efter operationen att jag mådde så illa. Jag mådde så illa i mitt liv. Får du bara äta flytande mat nu? Nej, nej, nej. Och de första 2 veckorna efter operationen, då går man på flytande. 2 veckor efter det så börjar du gå upp på en mosig konsistens på mat. Mat som du kan mosa med en gaffel. Och sen går det över på vanlig, normal mat igen. Det är de stegen man tar. Varför man gör det är enbart för att de har skurit i din magsäck. De ärren, alltså de stygnen måste läka. Så det är därför man äter så. Så att idag, nej men herregud, igår åt jag potatismos med falukorv. Och jag har testat mycket. Jag har till och med ätit tacos, men det slutade katastrof. Och varför det slutar i katastrof, det här får man mycket frågor om. Biverkningar. Biverkningar bland annat kan vara någonting som heter dumping. Vilket innebär att det kan vara för att du har ätit någonting som din mage inte längre tål. Och vad den tål och inte tål är olika för alla. Jag har haft turen att klara det mesta. Förutom när jag åt rödlök rått. Jag kunde äta det dagen innan jag fick dumping. Men sen åt jag lite för mycket rödlök till lunchdagen efter min tacos. Vilket då, när det här kommer ner i magsäcken, en större magsäck, så hinner magsyran och allting bryta ner det du äter. Men det som en magsäcksopererad får göra är att man får tugga som en jävla idiot. Alltså det som typ magen egentligen ska göra, alltså mosa ner allting och plocka ut allt ur maten liksom. Jag åt rödlök, antagligen så var det lite för starkt för min mage. Och det här skickas vidare in i tarmarna. Och i tarmarna, så i vanliga fall, och vilket det gör också åt mig, så plockar ju kroppen upp näringen och skickar ut till alla delar i kroppen som behöver. Här, om du har ätit någonting som din mage inte tycker om, och det finns vissa rekommendationer, ja, så kommer din kropp att fucka ur. Jag fick skitont i magen i typ 2-3 timmar. Jag satt på toaletten och kissade med rumpan. Inte roligt. I 2 timmar gråtandes i telefon med min mamma. Men sen kan man få att man börjar svettas. Alltså om man har ätit någonting som kanske är, de rekommenderar att inte äta för fet mat eller för mycket socker. För att när det kommer till tarmarna så blir det ett insulinpåslag från kroppen. Jag har dock inte det problemet. Jag kan äta mat som innehåller grädde. Jag kan äta en godis. Men det har också väldigt mycket med mängd att göra. Så att don't come for me om ni ser mig äta något chips eller något som friterat eller något snabbmat eller att jag äter vit pasta. Jag har testat att äta choklad. Jag känner av att jag är mycket högkänsligare för det nu. Men jag kan unna mig en bit utan att min kropp fuckar ut helt. För andra människor så kan de inte ens det, för att deras kropp fuckar ut helt. Det är det här jag tycker är så svårt att prata om, för att fucking vill man ha choklad, äta en choklad, herregud, man ska inte hålla på. Ja, men på sättet jag pratar om kring operationen är i fokus på hur det funkar med operationen och hur jag måste tänka där, inte hur jag tänker i relation till mat på ett sätt som blir skamligt. Att man skulle skämmas för att man äter glass eller godis eller vad det nu är för någonting.
Sen när jag äter godis så brukar jag försöka liksom äta sånt som är bättre för att min kropp inte ska reagera starkt. Hur går det med att få i sig all mat? Det här är väldigt triggering. Som magsäcksopererad ska du äta 6 gånger om dagen. Det här är egentligen rekommendationer för alla människor, att vi egentligen ska äta oftare och mindre till varje gång man äter. Alltså 3 måltider, frukost, lunch, middag och sen mellanmål mellan allt det, för att hålla ett jämnt blodsocker. Framförallt också diabetiker, för att annars så åker man så här hela tiden och det mår man inte bra av. Det är jättesvårt för mig att få i mig de här 6 måltiderna, alltså 3 måltider och allt det andra. Jag har jättesvårt med det, så jag måste bli bättre på det. Jag blir typ lite ledsen när jag tänker på det. För att just nu känner jag mig typ, nej men herregud, halvt misslyckad. Och jag blir typ triggad av mitt eget sätt att jag har så svårt med maten just nu. Men jag jobbar på det. Satan vad jag jobbar på det. Men varför jag har svårt med maten just nu är för att när jag äter och det kommer ner i magsäcken så gör det inte ont, men jag får en illamående känsla. Och då kopplar jag den onda illamåendes obehagskänslan med mat. Och så blir jag illamående, så blir jag så här istället. För att man har inte en hungerkänsla på samma sätt längre. Vissa har den inte alls. Så att jag kämpar idag som fan med att lyckas med det här. Men det är också normalt. Jag har pratat med läkarna och sagt att jag har uttryckt min oro över det här. Och de säger det att men fortsätt kämpa Felicia. Man är inte färdig på en dag. Det här är en livslång process och det kommer ta tid för dig. Fick du göra coronatest inför operationen? Tanken var att jag skulle få det, men det slutade med att jag slapp det. Väldigt tacksam för det. Jag har deepthroatat den där pinnen förr och jag vill fan inte ha den nedkörd i... Jag mår illa av tanken. Vad har varit jobbigast efter operationen? Och jag skulle säga att det är helt klart i första månaden efter operationen. Fy fan vad jag mådde dåligt. Men jag tror att det har att göra med för månad innan operationen så ska man gå på en viss kosthållning. Och det var jättesvårt för mig. Och inte på det sättet att jag åt annat, utan snarare att det blev för lite. Jag är alltså en person som har gått i perioder med olika typer av självskadebeteende med mat. Och det triggade det som fan. Så att jag övergick från att faktiskt äta de här påsarna så att säga till att börja räkna det åt istället. Vilket, då fick jag i alla fall i mig mat och jag höll mig inom ramarna. Men alltså det var katastrof, vilket sen i sin tur ledde till efter operationen att allting, alltså min hjärna hängde inte med, det gick för fort, kaos i huvudet, jag visste inte, shit, hur ska jag berätta det här för er, alltså det var ett emotionellt fucked up resa. Behöver man äta speciella mediciner efter operationen på livstid? Och ja, man behöver äta massa vitaminer och mineraler för att du inte får i det i den maten du äter och den mängden varje dag. Hur mår du psykiskt nu? Just nu mår jag faktiskt väldigt bra, men jag omger mig med väldigt positiva, drivna, fantastiska människor. Och jag har förändrats mycket som människa de senaste 2 åren. Och hur jag ser på livet och hur jag ser på situationer. Och så att just nu mår jag väldigt bra. Fan vad skönt att säga. Betalade du operationen själv? Svar nej, det gjorde jag inte. Alltså du får typ kvalificera dig för att få operationen, vet du ska säga. Så jag hade ett högt BMI. Jag drog in att jag ont i ryggen, att jag sliter sönder korsbandet i knät eller vad fan det heter, att jag har diabetes, mitt mående, jag, alltså det är så här, ja men massa saker. Diabetesen, herregud. Potentiellt kunna få barn, alltså jättemånga sådana saker. Och därför så ansåg läkaren som opererade mig att jag, du har fyllt i tillräckligt många kriterier för att få den här operationen. För de som vill göra operationen men kanske egentligen inte kvalificerar för det, då får man betala själv. Nu kommer vi till 2 frågor som är extremt triggande. Och det här är de mest frågade frågorna. Hur mycket har du gått ner och vad märker du på kroppen nu? Vad händer med den? Jag vet ju fortfarande inte vad jag väger eller vad jag vägde innan jag började hela den här resan.
För att jag har aktivt valt att inte se det, för att jag vet att jag triggas av siffror. Jag har ingen våg hemma som gör att jag skulle kunna ställa mig på den varje dag och bli hetsig kring det här. För att jag är fortfarande Felicia som står för mina värderingar. Jag vill inte trigga igång, jag vill inte hamna i dåliga banor igen där jag står och väger mig hela jävla tiden för minsta lilla gram upp och ner, allt vad fan det nu är. Så att jag valde aktivt att jag vill inte veta vad jag väger, för att det är inte det viktiga för mig. Det viktiga för mig är hur jag mår här inne och här uppe. Så det har varit min fokus hela den här resan. Jag vet hur mycket jag har gått ner innan operationen, alltså första månaden innan operationen vet jag vad som hände där, och jag vet vad som har hänt ungefär en månad efter. Så jag har alltså vägt mig 2 gånger och gått ner en hel del, ja. Men jag kommer inte att prata om exakta siffror, och jag kan inte säga heller vad jag väger, vad jag vägde innan och så vidare, för att jag tycker att det är så jävla oväsentligt. Det är väsentligt för läkarna, det är väsentligt av hälsoskälen i det fallet, men det är inte väsentligt för någon annan eller egentligen mig själv, men att jag mår bra, jag är på rätt väg. Läkarna ser att min kurva som jag ska följa ligger där den ska. Jag vet inte, nu var det ett tag sedan jag vägde mig, för att jag har ingen våg hemma. Och de gångerna jag ska väga mig, för det kommer jag behöva göra, så kommer jag göra det hemma hos min mamma och min syster. Vilket gör att jag slipper fortfarande titta på vågen, och de kan hålla koll på att jag är på väg åt rätt håll. Så slipper jag se det. För att det är bara jättedumt. Varför ska jag alltså fucka upp mitt huvud med siffror? That's stupid. Så att jag står fast än och kommer alltid göra med mina tankebanor kring såna här saker. I'm still Felicia, som ni känner innan. Så att jag kommer fortsätta gå ner i vikt, ni kommer se förändring på min kropp, men jag vill inte att vi diskuterar min kropp. Oj vad mycket jag har gått ner i vikt, jag ser verkligen på ditt ansikte och allt vad det nu är. Jag förstår att ni menar väl, men it's problematic. Och framförallt för de som är inne på mina konton och känner att det här är en trygg plats att vara på, så vill jag inte att de ska bli påverkade av kommentarer. Så jag skulle uppskatta om ni inte kommenterade sådana saker. Däremot så har jag koll på kroppen på sätt som hur kläder sitter. Jag ställer mig faktiskt inte i spegeln och tittar mig själv i spegeln varje dag, det gör jag inte. Men jag är väldigt transparent, för att jag kommer få börja älska en kropp som är väldigt dallrig. Alltså där det är, jag menar, allt det här fettet på kroppen har fyllt ut mitt skinn. Helt plötsligt kommer det här fettet börja försvinna, men skinnet kommer bara såhär, hallå! Så det är dallrigt här just nu kan jag säga, och dallrigare ska det bli. Så att det brukar jag göra, jag brukar ställa mig i spegeln och skaka och hoppa så att allting bara flyger och flänger och benen skakar på sig, fladdrar. Och det är för att jag ska lära mig att acceptera och successivt älska den kroppen också. Vilket kommer pågå i typ 2 år framöver innan man liksom hamnar på en jämn nivå. Så den här processen tar 2 år. Och den kroppen ska jag också våga visa er. För att den här kroppen, en tjock kropp, är mycket mer representerad än en kropp som är väldigt dallrig i samhället. På det sättet vad man ser. Så att, ja, det är en jävla resa. Men tro mig, jag ska ta den här resan. Och jag kommer alltid, alltid fightas för tjocka kroppar där ute. Och jag kommer vara tjock ett bra tag till, vilket jag är taggad på, för jag älskar min kropp innan och nu ska jag älska en ny. Jag har säkert missat jättemånga frågor, ni får ställa vilka frågor ni vill här nere i kommentarerna, så ska jag försöka svara på dem. Kanske att det kommer en video längre fram i sådana fall. Glöm inte att jag älskar er, så hörs vi, bye! Vad var det här? Jättekonstigt!